Idag kommer en fotograf och ska fota Luna. Så då är det viktigt att hon ser bra ut, att hon är fin. Och vi ska välja lite så här olika looks, lite olika outfits. Och det ska bli svinkul. Bilderna vi tar idag ska bli en lookbook för Luna. För att sen kunna besöka en agent. Få se hur det går. Först tänkte jag att man kanske har en baddräktslook. Man måste ha alltid en sån här swimlook. Nästa look så tänkte jag kanske den här. Det står "That is girl". Luna har en hel del kläder. Och egentligen är det ju lite onödigt att köpa massa grejer. De hinner ju bara på sig dem kanske en, två gånger. Till exempel den här fina har hon aldrig använt. Baby Marc Jacobs. Pris $150. Det här är Four Love Lemons. Den här kostade kanske $150. Här har hon Dolce & Gabbana skor. Man ser, det står under sådär. När hon sitter ser man lite fint. $200-$300. Här köpte Michael till henne. De är lite större. Så de har inte använt heller. Han köpte de här två grejerna så det kanske har gått på nästan $600. Den här koftan är nog alldeles för liten för Luna. Så den måste nog skeppas till något u-land. Dyraste i garderoben, det är nog den här. Och den här är tänkt att ha, min tjejkompis ska gifta sig i sommar. Så den är lite större och den ska hon ha på bröllopet som ser ut så här. Den här ligger på nästan $500. Lunas garderob är nog värd, ja, 5, 6, 7 000 dollar kanske för tillfället. Kanske mer.